Hej, välkomna tillbaka till en ny video. Jag har studiolampor, eller studiolampa. Jag har haft studiolampor jättelänge, men jag har inte använt dem. Men idag kör vi studiolampor för att klockan är 7:10 just nu. Så att det är liksom kolsvart ute, det blir svart redan vid typ 3. I och med att det är vinter och sånt, så att det är kolsvart ute, men studielampor. Ni får gärna skriva vad ni tycker om typ ljuset och sådär. För jag har ju köpt det vid fönstret förut och spelade in tidigare liksom. Men ja, skriv vad ni tycker. Idag använder jag studielampor i alla fall. Och den här videon kommer bli som en typ life app update plus att jag svarar på frågor. Men frågorna handlar liksom om mitt liv eller jobb och ja. Det blir en life update, men jag kommer samtidigt svara på frågor. Men det handlar liksom om mitt liv just nu typ. Egentligen tänkte jag svara på de här frågorna i en mukbang. Så jag skulle spela in igår, men jag hade så fruktansvärt ont i min mage så att det gick inte. I och med min IBS så får jag så här, ja, jag har ont i magen jämt, men igår gjorde det väldigt ont så att jag skippade att göra en mukbang och så. Och kände så här, nej, jag gör en vanlig så här, jag sitter och pratar med er, en vanlig liksom life update. Jag skiter i, för jag tycker det blir lite jobbigt också så här. Dels fattar jag inte det roliga med att se folk äta, det gör jag inte, men jag tänkte att jag har typ knappt gjort en sån, jag typ en gång. Så jag tänkte varför inte, men samtidigt såhär, jag hade ont i magen plus att jag inte fattar det roliga med att se någon äta. Så att vi kör en vanlig såhär life update. Jag har i alla fall, det är ju när jag spelar in det här så är det, vad är det för datum? 14 december. Så att jag har en liten julig mugg för sakens skull typ. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Skitsamma, vi sätter igång. Och jag frågade er för vad det går eller förrgår eller så frågade jag om lite frågor till en mukbang, men nu blir det ju en life update. Jag kommer besvara de frågorna jag fick. Plus ja, men berätta liksom vad som hände, för jag kom på det att jag har inte uppdaterat er så mycket. Alltså jag har liksom gjort vanliga videos, julvideos och sådär, men ni vet kanske inte riktigt vad som händer med mig i livet, tänkte jag säga. Det här med att jag jobbar har jag nämnt och sådär, men ni vet ju kanske inte med vad och med hur och alltså, ja, jag ska ta er igenom det mesta helt enkelt. Och jag kan ju säga det till att börja med, det som är det typ stora eller man ska säga, det är väl att jag börjar jobba helt enkelt, alltså jobba, för praktiserar jag på den förskolan jag är på nu. Jag har ju praktiserat där väldigt länge, sen februari förra året blir det. Nej, skitsamma, jag har ju varit på den här förskolan där jag jobbar nu. Där har jag praktiserat innan, så att jag har varit där i typ ett år nu. Men den 14 oktober så fick jag liksom jobb, alltså riktigt jobb och inte praktik bara då. Så jag började jobba. Från praktik till jobb. Och då blir det ju också så här, det här med YouTube, för jag, alltså, det är så svårt så här, för jag vill komma igång med min YouTube. Men i och med att jag jobbar, när jag kommer hem från jobbet, jag är helt slut. Ofta somnar jag. Alltså jag somnar nästan varje dag när jag kommer hem från jobbet. I och med att det krävs väldigt mycket för mig. Alltså tänk er en normal person, eller man ska säga en frisk person som jobbar. Det är klart att man blir trött efter jobb, alltså så. Och speciellt i ett sånt här yrke. Jobba med barn, det krävs mycket och liksom, ja, men man är helt slut när man kommer hem, och det tror jag många kan hålla med om. Men tänk då att på det här så lider jag av psykisk ohälsa. Alltså jag, det krävs så mycket mer än att en frisk person som jobbar, visst det är så här, ja men, jag tror ni förstår vad jag menar, att det blir ju värre för mig, det är ju jobbigare för mig som faktiskt inte mår bra psykiskt, alltså mentalt. Så det krävs så mycket mer i och med att jag inte mår 100 liksom. Ja, sen jag fick ju börja, jag blev anställd 14 oktober och fick då till sista december, så här, inte test men alltså, inte vad man ska kalla det så. Men har fått väldigt mycket beröm och de är nöjda med mig och så att jag fick förlängt till, nu har jag förlängt till sista februari, så får vi se om det blir förlängt därefter. Som sagt, jag har varit på den här förskolan ett år nu och de har förlängt och så de är nöjda. Och det är jättekul för att jag har ju vantrivs på, jag har ju jobbat på massa olika förskolor och haft andra jobb också, men ja, den här psykiska, ni vet. Det har jag nämnt förut. Men ja, men det var väl det jag skulle säga. Att jag började jobba.
Men att det krävs så mycket mer av mig än en normal person liksom. Alltså att leva med psykisk ohälsa och må dåligt konstant plus att jobba, alltså jag däckar som sagt när jag kommer hem och liksom det krävs så mycket mer än någon som bara jobbar, alltså förstår ni? I alla fall, det vill jag bara uppdatera om. Det är väl det stora som har hänt, alltså såhär sen jag pratade sist. Jag har ju nämnt det, alltså när jag hängt med i flyttvloggar och sånt, så ni vet ju att jag flyttade, men nu var det, jag flyttade i april, så det var länge sedan. Men vad mer har hänt? Alltså det, man borde, eller jag borde egentligen göra så här life updates lite oftare känner jag, för att ja men det händer ju grejer, men inte något jag lägger på minnet. Det var mer det här med jobbet, just att jag har nämnt flera gånger, typ såhär, ja nu kommer jag från jobb och sådär. Men jag har inte ens sagt att jag börjar jobba liksom. Så att nu har vi det ur världen. Nu tänkte jag bara ta lite frågor som jag fick på Instagram. Och om ni inte följer mig in på Instagram så gör det. Skriver här någonstans. För att... ja men där lägger jag oftast upp om jag vill ha frågor eller sånt där. Eller egentligen allting, så följ mig på Instagram. Sorry, jag, förlåt att jag fastnar här. Jag har musikhjälpen på i bakgrunden, på ljudlöst, så att... Det är därför jag kollar dit. Och är något som låter sig i min diskmaskin också spöregnare. I alla fall, vi tar frågorna som jag fick på Instagram. Vad är du mest stolt över att du har lyckats med i livet? Ja. Och det, alltså, ja, det vet jag faktiskt. Eller lyckats med, jag vet inte om man ska kalla det. Jag har några grejer i alla fall. Jag är stolt över att jag tog mig igenom skolan med alltså, bra betyg. Trots att jag var mobbad. Och hade det jävligt tufft i skolan. Alltså, ni som inte vet det och kanske är nya eller så. Så jag, från sjuan har jag blivit mobbad. Och så att jag har haft ett helvete och ja, mer om det någon annan gång. nej men trots att jag har blivit mobbad i skolan så har jag ändå klarat skolan. Jag tog studenten, jag hade bra betyg. Så det är en sak. Sen som idag, ni som heller inte hängt här ett tag och inte har sett min video, den kan jag, om jag kommer ihåg ska jag lägga den här nere, eller länka nere, eller i slutet. Jag har ju varit hundrädd, alltså jag pratade om det i en video, om min hundrädsla då. Jag har varit livrädd för hundar från när jag var liten. Men idag så vill jag ingen att ha en egen hund, jag älskar hundar, jag tar ofta hand om hundar och är hundvakt och så lite då och tar olika hundar. Och jag, alltså, jag älskar hundar, jag förstår inte hur jag kunde vara rädd för hundar. Men jag har varit hundrädd, så det är också en sån här sak, kom över min hundrädsla. Sen måste jag ändå säga att det var mitt körkort, i och med att jag skulle ändå säga att det var jobbigare för mig än för många andra. Jag har också gjort en video på det, så den kan jag länka här eller i slutet, där jag berättar om mina tips för att klara körkortet. Men det är också en sån här sak, alltså, om jag får säga det själv, och jag, pappa säger också det, jag är väldigt bra på att köra bil, så. Men det var det här teoretiska som är liksom... I och med att jag har ADD så har jag väldigt svårt att koncentrera mig. Alltså ADD innefattar ju liksom att man har koncentrationssvårigheter och så. Därför hade jag det väldigt jobbigt i skolan och gick in i väggen och sånt där. För att det går inte in. Alltså jag har jättesvårt att koncentrera mig och ta till information och sånt där. Så att jag hade det väldigt jobbigt. Men klarade det. Nästa grej som jag är väldigt stolt över. Det är min volontärresa. Och liksom... Ja men just så här, det är inte bara en resa utan jag har jobbat utomlands. Jag har jobbat med elefanter och blandade djur. Alltså jag har jobbat med utsatta elefanter. Jag har jobbat med liksom blandade utsatta djur som behöver min hjälp helt enkelt. Alltså sådär. Och det är också en sån här, så här, det har ju varit min dröm. Ni som hängt med här ett tag vet att jag har drömt om att få jobba med djur eller barn som far illa i andra länder. Och nu blir det ganska exakt ett år sedan faktiskt. Så jag får upp så här minnen på telefonen. Så ganska exakt... Ett år sedan så var jag och Tobbe då, ni som inte vet. Fast jag har gjort videos därifrån så kolla gärna dem. För att jag har massa från min volontärresa så förstår ni vad. Jag berättar allting och visar hur det ser ut och vad vi gör och sådär. Men ni som inte har hängt med så länge. Jag och Tobbe åkte och volontärarbetade i Thailand med elefanter och blandade djur. Utsatta djur. Och sen reste vi i Thailand också i 2 veckor. Så vi var borta en månad. I och med att ja, men vi har jobb och sånt att sköta så kunde vi inte vara borta längre. Men det var så här. En oförglömlig resa, just att jag har jobbat i Thailand. Alltså det har varit min dröm så länge att jobba liksom med djur i ett annat land. Så inte bara en resa utan en volontärresa. Och att jag gjorde det trots liksom min sociala fobi och allting. Alltså, Nästa grej jag är stolt över, det är ju att jag har köpt min första lägenhet. Alltså jag har köpt en lägenhet, det är den första jag flyttar till. Men det är också en köpeslägenhet, alltså en bostadsrätt. Så jag har köpt en lägenhet.
Och den sista grejen, det måste jag ändå säga, är mitt jobb då. Alltså att jag har gått från att ha varit sjukskriven jättelänge, jobb lite här och där så, men sjukskriven, till att nu ha liksom ett jobb. Sen mår jag inte bra psykiskt heller, eller än, eller så här, jag är ju fortfarande liksom, mår ju dåligt psykiskt. Men att jag faktiskt har lyckats få ett jobb, alltså, ja. Sen, jag är ju utbildad, så att, jag vet inte vad jag ska säga med det. Men det är de sakerna. Hundrädslan, körkort, skolan, volontärresan, köpt lägenhet, jobb. Sen där, jag tänkte nämna så här kärlek, alltså jag, att jag och Tobbe har varit tillsammans i snart 6 år. Men stolt över, jag vet inte. Ja, skitsamma, vi tar nästa fråga innan den här videon blir för lång. Jag måste gå vidare lite. Skulle du vilja börja plugga eller gå någon kurs eller liknande? Och nej, never. Jag är ju utbildad barnskötare. Och skulle jag vilja plugga så skulle jag göra det. Alltså sådär. Men jag vill inte. Det har jag sagt sen jag tog studenten, i och med att jag är så, eller var så skoltrött och har koncentrationssvårigheter och det här psykiska och sådär, så jag har sagt aldrig. Och skulle jag vilja plugga så skulle jag ju bara kunna göra det liksom. Alltså det är ju bara att plugga. Alltså det är ju bara, alltså skulle jag vilja gå en kurs eller plugga eller utbilda mig vidare eller sådär, så skulle jag gjort det. Men jag vill inte det. Och så. Så att skulle jag vilja skulle jag göra det, men nej, jag vill inte det. Vad ska du göra i jul? Hur firar du? Jag jobbar fram till den 23 december, alltså dagen innan jul, jobbar jag. Sen på julafton vet jag faktiskt inte, alltså det blir ju hemma hos mina föräldrar, alltså hos mamma och pappa, med familjen. Tobbe jobbar tyvärr på julafton, men det blir med familjen, troligtvis släkten, alltså det blir väl så att mina kusiner och deras familjer och sådär har kommit de senaste åren. Jag har inte hört någonting, men troligtvis blir det med släkten, med i alla fall familjen, men troligtvis släkten också. Vart vill du... Det är näst sista frågan jag kommer ta upp, för jag vill inte att den här videon blir för lång, för jag vet inte hur många som orkar kolla. Och det är liksom en life update, jag känner inte att jag vill sitta här och berätta liksom hela... Ja, det ska inte bli så lång, känner jag. Vart vill du resa nästa gång? Och vart jag vill resa nästa gång? Alltså jag har faktiskt en liten lista, ja ni vet ju, jag har listor, men jag har ju såklart en lista på resmål jag vill göra också. Och det är lite olika, så det är så här otippade grejer kanske. Till exempel så vill jag till Grekland. Och det kanske låter konstigt för det är inte så här himla långt bort. Men jag och Tobbe planerar lite kanske för att kanske åka lite i sommar. För det är ju varmt, eller varmast typ och sådär i Grekland när det är varmt här. Men det beror på hur vi har semester och sånt där, och sådana där grejer. Men vi har pratat lite om att kanske åka till Grekland då, för att jag har faktiskt aldrig varit i Grekland. Jag har liksom varit... Alltså på andra ställen, alltså långt bort. Men jag har inte varit i Grekland, kanske lite konstigt. Men jag har inte varit i Turkiet heller till exempel. Men så att jag skulle vilja till Grekland. Sen vill jag till Bali. Kanske volontärarbeta i Bali också. För jag känner så här, åker man långt bort för att resa, då kan man lika gärna jobba också och göra en god gärning. Så att jobba i Bali, jobba och resa i Bali skulle jag vilja göra. Sen vill jag såklart till Thailand igen. Men det känns lite, jag har varit i Thailand, vad är det, 4 eller 5 gånger liksom. En gång jobbade nu då sist, då var jag borta en månad. Men annars har jag varit med familjen och sådär. Så har jag varit, alltså jag har varit i Thailand väldigt många gånger på olika ställen. Jag är liksom i Bangkok, Phuket, Hua Hin, alltså överallt. Jag var ju till, vad heter det, Chonburi som är liksom såhär landsbygden i Thailand. Var jag ju också, där bodde vi i lägenhet. Ja, jag har varit på många ställen i Thailand, men det är såhär... Det låter så svennigt att säga det, men jag älskar Thailand, alltså det gör jag ju. Alltså människorna, alltså allting. Sen så här, sen skulle jag vilja typ till London, och det är så här, det kan man egentligen göra när som helst, bara över en helg känner jag, men ja, det skulle jag väl vilja göra, alltså åka till London typ. Sen har jag tänkt så här, om jag vill till USA och sånt där, men det är så här, jag, ska jag åka utomlands så vill jag helst åka dit där det är fint väder, alltså sol- och badsemester, typ så. Annars känner jag så här att det är typ lite onödigt att åka nästan. Men Bali, Thailand igen, jag vill till Grekland, jag vill till Kroatien, jag vill till... Maldiverna, jag vill till Karibien, vilket, just det kan jag säga också nu när vi ändå pratar om resor. När mamma fyller 60, om det blir nästa eller nästnästa år, jag vet inte, har vi planerat att åka en så här lyxkryssning än. Jag har ju åkt
2 lyxkryssningar förut. Alltså lyxkryssning, då är det världens största båt. Inte någon så här Eckerölinjen eller Vikingarna, alltså inte en sån, utan det är världens största båt. Och det finns allt. Alltså jag behöver inte ens nämna, för det finns allt. Och så. Och det är ju ganska dyrt så, men jag har åkt en lyxkryssning, då åkte vi till Neapel och Rom. Var det mer? Ja, men Tyskland, nej, Ryssland menar jag. Och nej, vänta, har jag åkt 3 gånger? Ah, skitsamma. Sen den senaste, eller var det den som var till Rom och Neapel kanske? Och den innan var till Sankt Petersburg och, nej, nu kommer jag inte ihåg. Men skitsamma, vi planerar på att åka en sån här igen. Och vi är lite delade vart vi vill åka. Jag och min syster vill väl typ till Karibien, eller typ Bahamas. Jag vill ju bada med grisar på Bahamas, alltså vilken dröm. Så jag vill ju helst dit. Men vi får se vart den lyxkryssningen går, vi har inte bestämt oss än. Men det är väl planen så. Ja, jag vill till många ställen och många så här typ, inte lätta, men alltså såna här som det känns som alla så här svennebananer har varit till, som inte jag har varit. Jag har varit liksom längre bort, känns det som. Sen, ja, nej. Fick ni en svar på frågan? Men för att inte spela in för länge, och för att jag vill fortsätta se Musikhjälpen, så tänkte jag svara på sista, eller det är inte en fråga, men jag tänkte ändå svara. Alltså, ja, ni får höra. Det är någon, åh, där är han, Pontus i blåa jackan. Eller ska honom, förlåt. Någon skrev så här: ingen fråga, men så jävla skönt att du inte har massa annonser i dina videor som andra, alla andra har. Och det kan jag säga tack, eller vad säger man? Men jag har ju, jag har varken annonsen eller samarbeten eller sådär, då jag själv hatar det. Och jag avföljer faktiskt de flesta som gör massa samarbeten, och de flesta som liksom bara typ gör samarbeten har jag faktiskt avföljt redan, för att jag själv hatar det. Sen fattar jag så här att man kanske är pengarkåt, tänkte jag säga, men ja, vissa måste ju liksom, som lever på YouTube, måste ju liksom försörja sig. Men andra som inte har det som ett heltidsjobb, men ändå gör samarbete för att få in lite så här, jag fattar inte. Alltså nej, jag gör ju aldrig samarbeten, för att det här är inte mitt jobb, det här är bara en hobby på sidan. Och så. Och jag har inte annonser heller i mina videos, så det kan jag ju sätta dit. Och sådär, om man vill typ dels tjäna pengar, men sen så här. Nej, alltså YouTube för mig, det är så här, det är en, typ, inte terapi, men så här, kunna prata ut i och med det sociala också, men prata ut liksom, ja, men ni är som en liten så här samtalskontakt, vad säger man? Alltså det är lite så här terapi för mig att berätta grejer och liksom reflektera, alltså prata ut helt enkelt. Men sen är det ju också en hobby, alltså YouTube är en hobby, jag har ett annat jobb, det här är min hobby, alltså så. Så jag kommer inte börja, alltså, om det inte är någonting som jag verkligen bara wow. Men jag kommer inte börja säga ja till typ samarbete. Jag kommer inte börja liksom samarbeta, för att jag själv tycker det är så fruktansvärt irriterande. Och som sagt, jag har avföljt typ alla som gör massa samarbeten. För att jag, alltså, nej. Och folk som liksom typ, jag fattar inte, tjatar till sig följare. Det är så här follow loops, det är så här follow train, det är follow for follow. Alltså jag vet inte allt vad det heter. Alltså, förlåt, men jag är så irriterad på samarbeten, det är annonser, det är, ja, sådana här follow trains, jag vet inte vad det heter, alltså så här, få fler följare. Jag fattar inte, vem vill tjata till sig följare? Då är det ju inte några som vill följa en, utan det har man ju tjatat sig till. Ja, jag kommer i alla fall aldrig sätta dit annonser på mina YouTube-klipp, troligtvis. För att jag själv tycker det är fruktansvärt irriterande och, ja, ett billigt sätt att tjäna pengar typ. Och jag kommer inte göra samarbeten. Inte i dagsläget. Och ja, nej. Som sagt, YouTube är en hobby och lite såhär terapi, inget mer. Lite så. Ja, men det var väl egentligen det jag ville säga. Det var väl typ de frågorna som ni ställde, inte jättemånga. Men nu har ni fått svar på det. Det mesta var ju om mitt liv, alltså såhär resa och jobb typ. Men, och det är väl typ, som sagt, det här ska ju bli en life update, plus att jag svarar på lite frågor jag fått på Instagram. Och det var ju det här. Så nu vet ni lite mer, och som sagt, det var mer det här med jobbet jag ville ta upp. Alltså så här, jag kommer inte på, det har ju säkert hänt massa grejer som jag inte har nämnt, men det är inte saker man tänker på. Men just det här med jobbet kände jag ändå att jag ville berätta, för det är så många gånger jag bara har nämnt så här i förbifarten, att liksom
Ja, men typ såhär, jag kommer hem från jobbet nu, eller såhär, jag ska jobba då. Men sen har jag inte ens nämnt att jag börjar jobba. Så att jag ville bara ha det sagt. Så det här blev en liten såhär catch-up life update, typ. Jag hoppas i alla fall att ni blev nöjda med videon, även fast den är lite, jag vet inte, jag känner mig lite vimsig. Såhär, jag vet inte. Det får vara så ibland, jag känner bara, jag känner mig nästan lite full. Men det här är Loka Crush, så att, ta det lugnt. Men jag känner mig såhär, jag vet inte, jag känner mig knasig. Så kan vi uttala det. Nu ska jag fortsätta se på Musikhjälpen, tror jag. Och, ja, så. Ni får det jättebra innan jag drar ut på den här videon ännu mer. Så hörs vi i, en annan video antar jag. Skriv om ni har några mer frågor eller undrar några mer. Men nu har jag catchat upp lite helt enkelt. Ja, skitsamma, gud. Ni får det jättebra, så hörs vi i en annan video. Hej då.